Vi spelar in och så delar vi varm. Där. Sådär, nu är vi igång. Kursmoment 2. Jag hoppas alla är lite varma i kläderna nu efter kursmoment 1. Med lite hur kursen är upplagd också där. Var man hittar information. Vi fortsätter. Det blir lite mer programmering. Första kursmomentet var ganska tunt. Det var lite uppsatser och lite forloopar och sådär. Så det var inte så mycket nytt egentligen. Nu ska vi gå in på moduler. Och det ska vi ha med oss sen hela kursen igenom. Så ska vi jobba med moduler. Och i webbläsaren framför allt då. Det är två uppgifter. Den första är moduler på serversidan. Och den andra så tar vi de här modulerna och lyfter över till webbläsaren, till public-mappen. Så att vi kan jobba vidare med dem där. Vi blandar in arrayer och funktioner och diverse inbyggda funktioner och metoder som finns där. Metod, det är en funktion i JavaScript som tillhör ett objekt av något slag. Så jag kommer säkert blanda de orden lite hejvilt. Det är i grund och botten samma sak. Det finns ett gäng, tjena, artiklar till kursmoment 2. Moduler, funktioner, arrayer, dokumentation. Hur vi jobbar med det. Och just den här rackaren är uppdelad. Så att för första uppgiften så skriver vi dokumentation. Vi genererar, eller vi skriver kommentarer som vi använder för att generera dokumentation. För public-delen sen, för det här kommer bli ganska grötigt och vi kommer bygga på public-mappen med alla kursmoment vi har sen. Så där strukturerar vi lite annorlunda. Just dokumentationen. För att när vi sedan genererar det så kommer det bli snyggt och prydligt vad som tillhör vilket kursmoment. Så till uppgift 2 så gör vi det som står här nere. På det första så är det inte så noga. Då tränar vi bara på att få till de här olika delarna som behövs för dokumentationen. Grymt. Och sen så lite grann. Ett av paketen vi har i package.json är HTTP-server heter den. Det drar igång en lokal webbserver som gör att vi kan då använda filsystemet och läsa in moduler i våra JavaScript-filer via webbläsaren. Så allting finns här under kursmoment 2. Eller komma 02. Eller komponent 2. Grymt. Till Animals så finns det exempelmappen, en fil som ni kan utgå ifrån. Där det finns tre stycken arrayer med djur. Och det är en modul som exporterar de här arrayerna. Den ska ni använda då för att jobba med uppgiften och greja de här kraven som finns här. Vi kommer till det lite senare. Så att vi börjar med att jobba lite med arrayer och även moduler. Så ni får se hur det ser ut. Och sen så kan man då själv göra kopplingen till det vi ska göra i uppgiften sen. Avbryt om ni har några frågor. Annars så kör vi igång med något som kan liknas vid arrayer. Vi döper den till main.js. Det känns ganska rimligt och bra. Userbin, environment och det är nod. En array har alla sett förut oavsett vilken studentgrupp det är. Listor heter det i Python. Arrayer heter det i POP. I JavaScript så deklarerar vi dem och sen så kan vi skicka in precis vad vi vill i de här. Vi behöver inte jobba med typer på något sätt utan vi kan ha funktioner i arrayen. Vi kan ha siffror eller strängar eller objekt eller precis vad som helst. Så vi skapar två stycken så vi har någonting att utgå ifrån. Betty är med i kursen också. Sen har vi ett andra lag. Det kan få vara resten. Då har vi Andreas, Mikael och Emil. Kanske är fler, men då. Det får vara så. En array har ju en längd. Och ofta när vi jobbar med arrayer så behöver vi ha rätt på den här längden. Om vi till exempel ska gå igenom alla elementen så använder vi en for loop. Och den traditionella for-loopen så säger vi hur länge den ska hålla på. Och det är ju längden av en array.
Så vi skriver ut team1.length så får vi längden. Exekverar vi den här filen, K02, så får vi 3. Och arrayer indexeras från 0. Men antalet är fortfarande 3. Så att där är plats 0, 1 och 2. Om vi vill hämta enskilda element. Och enskilda element, då är det hakparentes som gäller. Precis som i tidigare språk. Om vi vill ha det som ligger på plats 2, det borde i detta fallet vara Betty. Kör vi den så får vi Betty tillbaka. Försöker vi hämta något som inte finns, till exempel något på plats 19. Då får vi undefined. Vi får inget fel, utan vi får bara att den här finns inte än så länge. Så tar vi detta i ett program så är det inte säkert att det kraschar och att vi då kan rätta till det, utan det kanske bara löper på utan att man märker det. Så man får lite koll på sådana här grejer. Vill vi bygga ihop arrayer så är det inte bara att hämta dem rakt av, att säga A är lika med B. För att om vi skulle göra något sånt, team 3 lika med team 1. Och sen så skriver vi ut log team sådär. Då får vi samma som vi har i första arbetslaget här. Men skulle vi ändra på någonting efter vi har definierat team 3 här. Så vi ändrar då på team 1. Och säger att på plats 1. Ja, men där ska vi ha någon annan. Där kan vi ta till exempel Pelle. Vi skriver fortfarande ut team 3. Och det som händer är att vi då ändrar på den i efterhand. Det blir alltså inte en kopia utan de refererar till samma plats i minnet, de här två. Så att både den där, team 3 och team 1 är samma array. Så att vi kan inte ändra på detta sättet. Utan för att skaffa oss en kopia så kan vi använda lite inbyggda metoder. Till exempel slice. Nu brukar jag alltid blanda ihop slice och en som heter splice. Vi ska kolla på båda. Så vi kör detta nu. Och om det är som jag tror och tycker och hoppas så borde vi då få två stycken olika arrayer. Med andra ord så kommer Betty vara med i team 3 fortfarande. Eller Marie med det. Det var henne vi bytt ut. Så bara slice utan några argument eller någonting. Det tar hela och skapar en shallow copy heter det. Det funkar när det var en nivå, men skulle du börja bygga objekt och sånt med flera nivåer eller multidimensionella arrayer, då går det inte riktigt lika bra. Då finns det andra sätt att hantera det. Men det är ingenting vi behöver bry oss om nu. Om vi vill ha en portion utav den första. Om vi till exempel vill ha de två. Då kan vi säga att vi vill börja på plats 0. Och sen så vill vi ta två stycken därifrån. Då kan vi faktiskt skriva ut om det är över rätt. Vi tar fram den där igen. Originalarrayen. Och så kör vi. Så kan vi se att vi har fått mig och Marie på plats 0 och 1. Medan den gamla är kvar som den är. Vi får alltså tillbaka en ny array. Och den gamla lämnas orörd. Man använder slice. Den andra rackarna, splice. Vi kikar vad som händer när vi gör precis samma sak. Pass med den. Då snor vi grejerna från den första arrayen. Så att då är inte den kvar oberörd längre. Utan då har vi ju ändrat på den. För nu är det bara bättre kvar här. Så vill vi då klippa ut saker från en array. Så är det splice vi kan använda. Och så är det då var vi ska starta. Vilken indexposition. Och sen hur många element ska vi ta. Om vi vill slå ihop arrayerna. Och det här är direkt relaterat till uppgiften vi ska jobba med. Jag vet inte vilken av dem vi ska ha. Så vi gör sådär. Så finns det olika metoder. Den ena är concat. Concatenera, vet alla vad det betyder i det här laget. Vi slår ihop två saker.
Och det vi ska konkatenera då är team 1 och team 2. Då är det den racken vi ska skriva ut. Och det vi får tillbaka då, det är en array med alla elementen. Och de är på samma nivå. Det blir ingen tvådimensionell array utan elementen som finns i kommer användas. Ett annat sätt, lite nyare sätt, är att använda en så kallad spread-operator. Och då gör vi så här. Team 3 ska vara en array. Och så kör vi tre punkter. Om vi då skriver team 1 här som är en array, så kommer det bli som en slags explode på den. Jag tror det heter det i POP. Att alla elementen där i kommer skickas ut en och en. Och bygger vi sen på med den andra arrayen, så kommer då hur många element vi än har, så kommer de plattas ut och det blir till en ny array. Så samma sak igen. Så har jag inte gjort fel nu så borde vi få samma resultat. Och det är då en ny array med alla elementen från de här två. Vi har mergeat dem. Merge finns nog också förresten. Som en array-metod. Men det lämnar jag olovat. Det finns massor många olika sätt. Det gör nästan allting vi gör. Kommer det finnas flera sätt att göra precis samma sak. I mångt och mycket så är det en smaksak. Men det finns ju en anledning till att de flesta olika sätten att skapas. Grymt. Är det någon som sitter och klurar på någonting eller någon fråga om arrayer? Är alla med på vad en array är? Får det? Skillnaden mellan den metoden du har där nu och konkatenera. Det är ingen skillnad mellan den här metoden och konkatenera. De gör samma sak. Det blir samma resultat. En ny array med alla elementen ihopbakade kan man säga. Den här metoden, spread-operatorn, ska visa ett exempel till sen när vi kommer till funktioner. När vi kan använda den och hur den kan användas. Den är ganska trevlig faktiskt. Men alla är med på vad arrayer är. Grymt. Även ni på Zoom. Så att vi inte går vidare här utan att alla är med. Det är bara att säga till sen om man skulle vilja det. Så jag väljer att gasa på med nästa del som är funktioner. Det finns jättemycket att göra med arrayer. Men här i detta läget så är man intresserad så går man in på MDN. Eller man googlar JavaScript Array MDN. Då får man fram allting som finns i den senaste standarden av det vi kan använda i webbläsarna. Har vi alla metoder vi kan jobba med det här? Det kan jag faktiskt visa. MDN, Mozilla Developer Network, Array, JavaScript. Till exempel. Nu stavar jag till och med fel, men det gick ju bra ändå. Vänsterkanten så har vi allting vi kan göra med arrayer. Och om vi går in på någonting, till exempel filter, den ska vi kika på sen. Så kan man se precis allt som den har. Vad den returnerar, vilka värden den vill ha. Några inparametrar och så vidare. Vi har exempel. Sen tror jag det här finns längst ner. Där ja. Browser ja, ni ser själva. Det var ett svårt ord. Kompatibilitet. Eller något åt det hållet. Vad de funkar och i vilka versioner. Numera så är inte det ett jättestort problem. Nu när alla äntligen har dumpat Internet Explorer. Så behöver vi inte bry oss om någon längre. De andra webbläsarna som är standard nu för tiden och mer populära. De hänger ju med i det här med ECMAScript. Så alla håller samma nivå. Men det kan man säga här. Huruvida det funkar eller inte. Vissa saker är fortfarande kanske lite bleeding edge inför nästa version och sånt. Det kanske är något under test eller sådär. Ja, den här delen då. Vi kan säga att det står array med stort A. Lite osäker var i denna kursen det dyker in. Jag tror det är kommande kursmoment. Men allting är objekt. Så att, och allting har en slags hierarkisk kedja. Som börjar med objekt med stort O. Och det här objektet, det har inbyggda metoder. Funktioner kopplade till sig som du kan använda. En array är ett objekt. Det ärvs från objekt med stort O. Så har vi array med stort A.
Och alla array vi skapar, alla prototyper, har de här metoderna. Vi har också till exempel string med stort S. Det är då ett strängobjekt. Och alla de här objekten, de har sina egna metoder kopplade till sig. Till exempel parseInt. Det är ju en strängmetod som vi har. ParseInt på en array funkar inte lika bra. Vi behöver lyckligtvis inte definiera allting med ett stort A när vi skapar en array, utan vi kan använda, så som vi gjorde här, hakparenteser direkt. Då kommer JavaScript förstå, okej, här kommer en array. Och det ska vi då ha en instans utav array med stort A. Då ska de här metoderna fungera. Och när vi använder en metod så kollar JavaScript om det kommer här funka eller inte. Om vi använder till exempel parseInt, om är det en sträng vi jobbar med? Ja, men det var det. Ja, men då funkar den här också. Så allting är objekt, allting har sina egna metoder kopplade till sig. Och JavaScript försöker alltid lösa det åt oss så gott de kan. Därför så är det array med stort A här. Så att vi använder en array.filter till exempel. Då kommer det funka. Så vi behöver inte skriva prototype. Man kan också, det ska man kanske inte göra, men om vi skapar en array så kan vi själva definiera arrayen.prototype är en funktion. Och sen så hittar vi på någonting att den ska göra någonting kul. Då kommer alla array vi skapar sen, det ärva från den här prototypen. Så att vi kan då lägga på en egen funktion till alla arrayer vårt program ska kunna hantera. Sen huruvida det är rätt eller fel eller bra eller dåligt, det beror helt på vad det är man ska göra för något. Oftast så brukar det finnas tillräckligt det vi behöver i array med stort A. Okej, så leta här om man tänker på uppgiften när vi ska jobba med arrayerna. Vad finns det för inbyggt? Vilka kan man använda oss här? Coolt. Funktioner skapar vi på framförallt, vill jag säga, tre olika sätt i JavaScript. Vi har får man säga att man har en favorit? Det får man. Då är det här min favorit. Function declaration. Vi deklarerar funktionen direkt. Get all. Vi har nyckelordet function, ett namn, parameterlista och en funktionsbody, ett scope. Det här känner vi till. I Python så är det väl en indentering som markerar funktionens scope. I POP så är det väl, det ser väl ut så här, om jag inte minns fel. Precis likadant. Vi kan ta emot saker här. Inkommande parametrar. Och vi kan returnera värden ifrån funktionen. Det har vi gjort allihopa, oavsett var vi nu kommer ifrån. Om man vill ha alla så kan man då kanske returnera den här Team 3. Kan också välja att skapa den inuti funktionen. Funktioner är som sådana här fönsterglas. Visst, man kan se åt ena hållet, man kan se in men inte ut. Det vill säga i fängelser har man sådana kanske. Så här utifrån kan jag inte använda Team 3 nu. Till exempel här. Team 3. Det kommer inte funka. För att den lever här inne. Inuti funktionsscopet. Gör jag tvärtom så funkar det. Om jag till exempel hade flyttat ut den här rackaren igen. Och lagt den här. För här inifrån kan vi se ut. Det går jättebra. Så den funkar. För att Team 3 ligger globalt utanför. Vi kan använda den inne i funktionen. För att den ligger utanför och så vidare. Just den här funktionen just nu är ju fruktansvärt onödig. Med tanke på att vi redan har tillgång till den här ute. Så då behöver vi inte returnera den inne i funktionen. Så jag väljer att flytta in den igen. Så det blir rätt och riktigt. Okej, function declaration. Alternativ 2. Är function expression kallas det. Då ser det ut så här. Vi kör samma sak i den. Och de funkar precis likadant. Funktioner är, det kallas för first class citizens i JavaScript. Vi kan lägga en funktion i en array.
Så att vi hade kunnat öka på team to push. Då lägger vi till i slutet. Get all. Då hade den här funktionen legat i arrayen team 2. Så efter Emil här så ligger det nu med en funktion. Den kan vi kalla på sen och använda. För att när vi använder funktionen, då är det parentes. Då kallar vi på funktionen. Då får vi tillbaka dess värde. I detta fallet så kommer det resultera i en array. Så att hade vi kört det här, om då hade vi lagt en array i slutet. Team 2. Här kallar vi på den. Svaret på get all är en array. Nu har vi två stycken och det kommer nog inte programmet gilla. Så jag kommenterar bort den ena bara. Nu när vi kör team 2, eller konsollogg på team 2. Så efter Emil så har vi då arrayen med alla. Med andra ord resultatet av den här funktionen. För att vi använder parentes. Jag tjatar om det här för att jag vet att det är många som missar det sen. Just att man kallar på funktionen med parentes. Om vi bara skickar med getAll. Så får vi att det är en funktion som heter getAll. Vi hade kunnat ta då arrayen och sen plats 0, 1, 2, 3. Slänga på parentes. Och då få till resultatet av funktionen. Om vi vill. Vi kan alltså skicka med funktioner överallt. Och det är både ballt och trevligt. Den tredje funktionen vet jag inte om man behöver blanda in just nu utan den kommer vi till sen. Det är anonyma funktioner och det använder vi kanske när vi har eventlyssnare och sådana här häftiga grejer. Så tror vi kommer till det nästa vecka redan. Så det lämnar vi lite därhän. De här är ju namngivna. Skillnaden mellan de här då, när man ska välja vilken man ska använda. Oftast vill jag säga att det spelar absolut ingen som helst roll. Utan i alla fall det vi gör i kursen, som är en introduktionskurs till JavaScript, så kommer det funka vilken ni än väljer att använda. Men det man ska ha med sig är att när JavaScript renderar koden och jobbar med att få fram ett resultat, så kommer allting hoistas, kallas det. Det kommer kastas upp, högst upp i filen, alla deklarationer som vi har. Sen kommer all kod gås igenom och resultatet av allting kommer då placeras ut till de här deklarationerna. Det kommer definieras i steg två då. Så i detta fallet. Eller så behöver vi inte skriva ut någonting. Vi kan bara kalla på funktionen. GetAll. Och så. Det är sådär. Vi kallar på den innan vi skapar den. Inga fel. Det går jättebra. Nu skriver vi inte ut någonting men. Det är för att hela den här deklarationen, en function declaration, kastas upp högst upp i filen. Innan vi använder den här getAll. Innan vi kallar på den. Vilket gör att det kommer funka ändå. Nu har säkert många räknat ut redan att om vi använder den här. På samma sätt, vi kallar på den innan vi skapar den. Så får vi fel. För att vi kan inte använda den innan vi har initierat den med någonting. Och det är för att deklarationen här ligger där. Bara getAll kommer kastas upp högst upp i filen. Sen i steg två, då först så kommer den här funktionen att kopplas till getAll. Så då kan vi inte använda den innan. Utan då får vi då kalla på den efter. Vissa gillar det, det blir ju lite mer struktur kanske. Var man väljer att placera funktioner och så här. Så att man gör ju lite som man vill där. Man kan säkert argumentera för att det är rätt och fel att använda båda. Det är en vattendelare som allting annat. Numera finns det en variant på den här. Jag säger numera, men de senaste 9 åren. Som kallas arrow function. Då har man av någon anledning tyckt att det kanske är för mycket kod att skriva en sån här funktion. Så då har man kortat ner den så mycket man kan. Och till exempel så har man ju tagit bort funktionsnyckelordet. Plopp. Och om vi har flera rader i funktionen, då behöver vi ha måsvingarna och ha den här bollen. Men säg att vi hade
inte hade haft den där, utan vi hade returnerat 5 plus 5. Då hade vi kunnat skippa målsvingen också. Vi hade kunnat flytta upp allting till en rad. Och så nu, till slut ska vi nog kunna komma i mål. Sådär. Vi kan ta bort bodyn, målsvingarna. Vi har bara en rad, men då så kommer det automatiskt returneras i en sån här arrow function. Vi kan ta bort funktionsnyckelordet för att det definieras här. Eller om det är den rackaren som gör det. Och vi har bara en rad. Vi skapar ingen variabel eller någonting i just den här funktionen. Så då kan vi skicka upp det på en rad. Så att den här gör att den kommer returnera 10. Det är allt. Funkar också bra i de flesta tillfällena. Man måste ju inte ta bort målsvingarna och få ner allting till en rad. Det blir ganska oläsligt. Även fast man i JavaScript kan få ner väldigt mycket till en rad. Så behöver man inte göra det. När vi kommer till objekt sen så kommer vi titta på någonting som heter this. This funkar inte i arrow functions. De har inte tillgång till det. Så lite grann beroende på vad man ska göra så är det väl en bra eller dålig idé att använda arrow functions. Ni får välja vilken ni vill av de här tre. De finns också i artiklarna som hör till. Schysst va? Att ni får välja. Inkommande parametrar eller argument. Eller, vi kan inte ha en hetande get all. Add numbers, det kan vi ta. Så skickar vi in två stycken. En, två. Plopp. Och så returnerar vi num 1 plus num 2. Konsollogg. Add numbers. Så skickar vi in då 4 och 7 till exempel. Så hoppas jag att vi skriver ut 11. 11 fick vi tillbaka. Ingen jätteavancerad funktion kanske. Men precis som ni har gjort tidigare så kan man då skicka in parametrar. Eller man skickar in argument som tas emot som parametrar. Och så kan vi jobba med dem inuti funktionen. Om vi bara vill, eller vi kanske vill skicka in ett andra argument, kan man sätta default-värden. Vi kanske vill ha default 10. Om vi då inte skickar in ett andra argument här, det som är på plats nummer 2, kommer det få värdet 10. Och då får vi 14 tillbaka. Om vi nu inte skickar in någonting annat. Då kommer vi använda den istället. Så default-värde. I artikeln finns ett annat sätt också att använda default-värde, men det här känns lite prydligare. När man inte vet hur många argument som ramlar in, då kan vi hoppa tillbaka till den här spread-operatorn igen. För då tar vi emot det som kommer. Vi gör en array av det och lägger allting på varsin plats. Då kommer inte den här funka längre, return nummer 1 plus nummer 2. Utan, ja, då kan vi skriva ut values. Så får vi se vad som händer. Vi kan fylla på den här lite grann. Jag slänger in lite text med. Och oavsett hur mycket vi än skickar in så kommer vi då kunna ha den som en array att jobba med. Vi kan loopa igenom den. For, till exempel value of, och sen så arrayen. Och göra någonting med det, vad man nu vill. Det finns också, måste jag väl säga, arguments, ett nyckelord som inte ska vara där utan där. Som matematiskt är då det som spread-operatorn genererar. Men när vi använder arguments så, eller vi kan inte använda arguments i en arrow functions. Det finns inte tillgängligt där. Och med tanke på att det är samma sak som spread-operatorn så kan man ju föredra spread-operatorn istället. Vi har ett argumentsobjekt med indexplatser och det vi skickar in. Har en helt vanlig array som vi jobbar med överallt annars.
Så det kan ju vara att föredra. Ja, när vi ändå har Arrayer lite grann framme så kan vi lägga till saker. Vi kan ta bort saker både från slutet och från början. Vi tar bort den så kan vi jobba här uppe. Team1.push. Det såg vi innan. Då lägger vi till någonting i slutet. Hela tiden. Konsol. Logg. Team 1. Då får vi test i slutet. Vill vi sno det som finns i slutet? Då använder vi POP, heter det. Ett ganska vedertaget begrepp. Så har man läst lite C++ och så här så tror jag att det heter likadant där. När man bygger egna sådana här datastrukturer. POP returnerar värdet. Men vi måste inte ta emot det och hantera det utan vi kan bara skriva ut det så ser vi att den har tagit bort Betty. Vill man använda det till något? Nu är name upptaget. Så kan vi fånga upp det så här bara. Det returneras ut. Om man vill jobba i början av arrayen så använder vi shift. Då tar vi det första värdet, precis som pop tar det sista. Och precis som push lägger till i slutet så kan man använda unshift. Och sen så skickar vi då med ett värde. Test. Så lägger vi det i början istället. Och då behöver vi inte veta hur många element som finns eller något sånt. Det finns massor med olika. En annan, som jag sa att vi skulle återkomma till, kallas för filter. Det är en utav, kan det vara tre, fyra lite nyare funktioner eller metoder som finns. Och det de gör är att de ändrar inte på originalarrayen utan de returnerar alltid en ny array. Och den ena, framförallt då filter, funkar bra till uppgiften. Exakt var den funkar, det får ni lista ut själva. Function filter on. Vi kan säga att vi skickar med någonting här. Någonting vi ska filtrera på. Sen så kanske vi vill hämta ut allting ifrån den här samlade arrayen. Som har en viss bokstav eller en viss substring i sig. Då behöver vi först ha tag i den. För att den når vi ju inte här inifrån. Team 3 är en array. Det har vi sett. Team3.filter. Den här fanns ju, kunde vi klicka på där i MDN också om man vill veta mer om den sen. Det den vill ha. Här har vi en anonym funktion. Det är bara nyckelordet function som vi har här. Och den här funktionen kommer köras på alla elementen i den här arrayen. Så. Eller då allting kommer ändå kommer returnera en ny array. Så kan vi returnera hela den här filterfunktionen. Då kommer resultatet av den skickas vidare som en kedja. Så slipper man onödiga funktionsdeklarationer. Okej, när vi hoppar igenom den här arrayen, Team 3, så behöver vi döpa varje element till någonting. Och här hittar vi på själva. Item kanske kan vara ganska rimligt. Och det vi ska göra här. Vi kan använda return igen för att det är det som ska ut ifrån den här filterfunktionen. Det är allting som, eller item, rättare sagt. Om item inkluderar substrängen. Och den har vi i part. Då kommer den försvinna tillbaka. Includes kan vi se om vi går till MDN. Kommer returnera sant eller falskt. Huruvida den här finns eller inte. Om part finns i item. Och om det är sant, om då kommer det elementet returneras här inifrån, ut hit. Och härifrån ut till där vi kallar på funktionen. Som vanligt så skriver vi ut lite grejer för att se vad som händer.
Så filter on. Och där skickar vi in en substring. Vad ska vi ta? Vi kan ta något som det finns två av. Ja, vi kan börja med ett litet e. Så får vi tillbaka allting i den här arrayen som har ett litet e i sig. Jobbar vi vidare. Vi kan ta EA. Då är det bara Andreas kvar. Och precis så här ska vi göra med de här djuren till uppgiften. Vi bakar ihop dem till en. Då har vi get all. Vi ska kunna filtrera på djur. Då är det så här man gör. Så här man kan göra, ska jag tillägga. André är någon som kommer påpeka att det går att göra på fler sätt. Här kan vi säga att det returneras en massa grejer hej vilt. Då kan vi, om vi vill, göra om det här till en arrow-function. Om jag lyckas. Så va. I en arrow-function. Om vi har 0 eller fler än ett argument eller parametrar i listan. Då behöver vi inte ens ha parenteserna här. Men nu har vi item. Då har vi en. Då måste vara parentesen. Något sånt är det. Men kör vi detta så borde det funka likadant. Som en. Personligen ska jag säga så kan jag tycka att de här arrow-functions blir lite svårare att se precis vad som händer. En vanlig function declaration, det kanske är för att man är van vid andra språk också. Tycker jag personligen är att föredra. Man ser vad som händer, man vet att det är en funktion, man vet vad den heter och så vidare. Det kostar inget att skriva det så. Ja, nu har vi två funktioner här. Plopp. Båda två gör någonting. Vi har dem i kursmen 2. Då ska vi göra en modul utav det här som vi då kan använda i andra filer. Och det enda som vi behöver är nyckelordet export. Vi kan exportera på en mängd olika sätt, namngivna, vi kan exportera default-värden och så här. Men sånt behöver vi inte bry oss om. Det finns också i artikeln för er som vill läsa mer om de olika sätten. Utan lättast är att bara skriva vad vi exporterar. Get all och filter on till exempel. Det är de funktionerna som vi har. När vi bara har målsvingar, så här, då har vi ett objekt. Det kommer vi att se mer om i kommande kursmoment. För att använda den här nu så behöver vi ha en fil till. Den har jag velat kalla för main. Jag byter, jag är så fräck. Den här kan få heta helpers. Och sen skapar vi main. Sådär. Och main ska då använda funktionerna som är definierade i helpers. Då använder vi import. Det här känner i alla fall Python-folket igen. Och vad ska vi importera? Jo, det vi har definierat. Och det var ju filter on och get all. Nu fick vi väldigt mycket hjälp här såg jag. Och det tycker jag är lite fusk. Men den hittade själv att det här har vi i helpers. Jag väljer att lägga till .js för att jag tror nog att det kan skitas annars. Det är allt vi behöver. Nu kan vi från denna filen använda get all och filter on. Så vi skriver ut get all. Vi ser att den börjar lysa. Det betyder att vi använder den. För att det inte ska bli fel om vi validerar. Så kan vi använda den här med. Filter on. EA. Get all. Den kallar vi på. Så att vi använder funktionen. Om vi nu kör main.js igen. Så kan vi se att vi får alla elementen. Och sen så får vi den filter on. De två svaren. Så i första uppgiften. Så är det en sån här fil som ni använder för att testa er kod.
Den behöver ni inte lämna in, utan jag ska också visa att det finns enhetstester för det här kursmomentet. För att här är vi på serversidan. Det är, ni ska bygga en modul som exporterar en viss uppsättning med metoder. Det blir alltså väldigt lätt att testa med enhetstester. Okej, vi använder modulen. Om vi kör lite validering på det här nu, så ska vi se vad som händer. ESLint, what lika med comma02. Så får vi massa fel. Mycket är att jag är klantig, för strängar måste tydligen ha enkel quotes. Det är lätt fixat. Team One vill att man använder konst istället, för att den skapas aldrig om. Jag skriver aldrig över den, utan då ska det vara en konstant. Samma med Team 2. Samma problem med strängar. Och här har vi en varning att det saknas JSDoc-kommentarer. Och det här vill, så fort vi har funktioner och liknande, så vill ESLint, eller så som vi har ställt in det, att vi ska ha kommentarer också. Och det ska vi få lite hjälp med här snart. Det ser ut som att alla de här felen kan vi fixa med hjälp av fix. 19 problem och 2 varningar. Så vi kör den till att börja med. Fix. Så. Då kommer vi också få lite hjälp för JSDoc-kommentarerna. Vi kan se här precis vad den vill ha. Om vi då går till koden som vi har i helpers, så kan vi se att vi har fått lite struktur på vissa. Eller vissa, det är bara två funktioner vi har här. Det är så den här strukturen som vi har när vi skapar JSDoc-kommentarerna. Det är slash, stjärna, stjärna. Sen har vi en stjärna för varje rad. Och vi avslutar med stjärna, slash. Det är som blockkommentar. Här tar vi emot ett argument, eller en parameter. Och då får vi då förifyllt parameter och vad den heter. Och de här delarna behöver vi jobba lite grann med. Bland annat behöver man ge funktionen en description. Och här testas man också på sina grammatikkunskaper. ESLint vill att vi har stor bokstav i början och avslutar med en punkt. Function to get all teachers. Punkt. Till exempel. Den returnerar också någonting. Returns. Och vad returnerar vi? Jo, vi har masvingar. Vilken datatyp är det? Det är en array med stort A. Sen blir jag osäker på vad vi har i slutet. Vi skriver the resulting array. Punkt. Så kör vi ESLint igen och så ser vi om den klagar på vår get all-metod nu. Rad 16 och 18. Rad 16, det är här nere. Det är där den börjar. Då är vi alltså klara med get all. Den gör ju inte så mycket. Den tar inte emot någonting och den returnerar en array. Här börjar vi med en description. Function that filters on specific part. Punkt. Parametern part är, så vilken sida ska den vara på? Jag väljer att gå hit och så går jag till JSDoc och så väljer jag tjuvkika. Parameter, datatyp, vad den heter och sen en description. Så parameter, så nu är datatyp. Parameter, här var vi fel. Det ska vara datatyp. Och parametern som vi ska ha här är en sträng. Sen har vi vad den heter. Då hade vi part. Och sen en description. Och det är då the part to filter on. Eller något sånt. Okej. Okay. Vi kör igen. Aha. Returns har vi på rad 16. Ja, den returnerar någonting också. Då lägger vi till den. Snabbla. Returns. Och den returnerar en array.
och the resulting array eller något. Här får man ju gärna skriva lite mer tydligt vad det är exakt som händer. Man behöver heller inte skriva en hel novell, utan lagom är bäst. ASLint går igenom, även fast vi har funktioner. Då är det nästa steg att köra JSDoc. Tittar vi här i vår package.json så ser vi att vi har den här. Vi skickar med what som är vilket kursmoment vi jobbar på. För att här gör vi för kursmoment 02. Men efter det här, sen från uppgift 2 och framåt, då är det public-mappen. Där fyller vi på och bygger en rejäl dokumentation blir det till slut. Så npm run JSDoc. Minus minus, vad ska vi köra? Jo, common02-mappen. När vi gör det, det rycker snabbt, så får vi en mapp som heter JSDoc i common02. När vi gör detta på public, då kommer vi få den här mappen i public, JSDoc. Det är som en egen hemsida som har skapats med style och med HTML och allt möjligt. Och vi vill ju se den live så att säga. Så vi hoppar till rätt mapp. Det är webbkurser. Yes, me, common02, JSDoc och index. Så ser det ut. De ser likadana ut. Högersidan så har vi globala saker som är deklarerade. Och det är filter on och det är get all. Trycker vi på filter on till exempel. Får vi se hur den ser ut. Vi kan se vad den heter. Vi kan se vad den returnerar. Vi har vår description. Vi kan se parametrarna som vi har. Det var ju bara en. Den heter part. Det är datatypen sträng. Och en description för den. Vi kan se vad den returnerar. Vilken datatyp. Alltihopa. Och nu har vi bara två stycken så nu kanske det inte blir så nyttigt. Men sen kommer vi ha jättemånga. Och när vi använder den här strukturen, då kommer det bli ännu bättre och enklare att se vad som är vad. Då kommer vi få kursmoment 2, 3, 4 i listan här. Och kan då klicka oss in och se vilka funktioner och metoder som hör till vilka kursmoment. Annars så kommer vi ha alla metoder vi har i en lång lista här. Som vi skapar då från nästa uppgift och fram till projektet. Och det blir lite för många. Okej, vi genererar dokumentation. Snyggt och prydligt och trevligt. Jag önskar att man själv hade gjort det oftare i alla ens hobbyprojekt man har. Men så smart är man ju inte utan då kommer man tillbaka efter ett år och vet inte vad som är upp och ner. Man tyckte man var smart för ett år sedan. När vi kommer till uppgift 2 så ska vi ta den här modulen. Ni kommer ha en modul som heter Animals. Lyfta ut den till public-mappen. Men jag tänkte jag tar den helper som jag skapat här. Och försöker göra något liknande med det vi ska. Jag kan göra så här, jag snor den rakt av. Kopiera. Sen så går jag till public. Och JS. Och då har vi bara main.js i dagsläget. Och för att det här ska funka sen, alla kursmoment igenom och att vi inte ska behöva göra en massa fullösningar så är det skönt om vi kan separera saker och ting. Det kommer säkert kännas rörigt i detta kursmomentet, men hoppas att man ser nyttan med det snart. Plopp. Assignment 2. Här. Ska vi då börja med att skapa en mapp som heter Modules i JS-mappen i våran public. Så det kan vi göra först. Make dir public, den har vi ju. Sen så skulle det vara JS och där ska vi skapa den Modules. Perfekt. I den en mapp som heter common02. Ja, nu gör vi det. common02. Och i den så ska vi då lägga, ni lägger ju den här animals-grejen. Jag väljer att lägga den här helpers.js. JS modules, common02. Ny fil.
helpers.js. Och där klistrar jag in koden som jag har. Grymt! Tillbaka hit. Ni ska lägga till menyvalet, comma 02 i public. Och det kan vi göra tillsammans redan nu. Gå till index. Här uppe har vi menyn. Det tror jag alla har hittat för det här laget. Jag kopierar ett sånt här listelement. Och den ska då länka till comma 02.html. Det är en ny sida för kursmomentet. Och här, istället för om, så får den heta comma 02. Om man då laddar om, borde kunna gå till comma 02. Där va. Och så, nej, upp en till. Public ska vi till. Och sen index. Så kan vi säga att vi har comma 02 här nu. Trycker jag på den så kommer jag till en fil som inte finns. För att vi har inte skapat mapp eller filen comma 02.html än. Lättast möjliga. Jag tar hela index. Kopierar. Och sen så är vi ju i public-mappen. Ny fil. comma 02.html. Och där klistrar jag in den här. Sen kan jag börja rensa. Titeln kanske var comma 02. Style-sheeten har vi ju samma. Byt om ni vill. Det gör vi här uppe. Om man vill ha en ny. Spara de gamla. För att då i slutet kommer jag en sida. Där kan man hoppa till alla kursmomenten ni har gjort. Det är trevligt både för er. Om ni vill visa upp hemma eller så här vad ni har gjort. Även för den som kommer rätta er i slutet sen. Då har vi ett ställe där vi kan se helheten. Plus att det står i kraven. Att vi ska bygga på samma sida. Så då gör vi det. Alla vet redan att vi inte behöver redovisningen. Vissa har valt att skriva där ändå. Det är en jättebra idé för ens egna del. Skriva av sig lite grann vad man tycker och hur det har gått och så här. Men vill man inte ha kvar det så kan man strunta i det. Jag vet inte om vi behöver ha om till något, men jag tror inte det står något krav. Content, då har vi vårt lite innehåll. Vi har en row och här kan vi då skriva kanske comma 02 eller något. Så, hej! Tänker jag att jag vill få fram lite text när vi kommer dit. Jag ska försöka gasa på lite med. Om jag bara laddar om den här nu. Plopp. Nu har vi comma 02.html. Då är det bara att öppna upp den i webbläsaren så ser vi den som den är. Precis. Lägg till menyval. Det har vi gjort. Länka till filen comma 02.html. Det har vi gjort. Läs där in skriptet comma 02.js. I vår indexfil från början så läste vi in en fil som heter main.js. Nu måste vi börja separera det för enkelhetens skull. Så då har jag valt att varje kursmoment har sin egna startfil. Så i mappen JS ska vi ha comma 02.js. I mappen JS. Ny fil. comma 02.js. Det är mycket comma 02 nu. Det är både mappar och moduler och filer. Men det kommer bli rätt. I vår comma 02.html. Plopp. Går vi längst ner där vi läser in main. Vi byter ut det till comma 02. Då har vi alltså på den index. Då kan vi vara kvar där med datumet och det vi gjorde i kursmoment 1. comma 02.html läser in comma 02.js. Den har vi här. Den här filen, det är startfilen kan man säga för modulerna vi ska använda. Som vi har i modules comma 02. Så härifrån ska vi hämta moduler från modules comma 02. Nästa vecka sen, då kommer vi ha comma 03.js. Och då hämtar vi grejer från modules comma 03. Och så vidare. Allting blir separerat och snyggt och prydligt. Jag vet att det är rörigt också. Men det är bara att pausa videon eller spela upp långsammare eller något. Tills det blir rätt. Vi hade ju redan någonstans. Vad var det? Det var det där?
där vi importerade. Kommunal2.js, där importerade grejerna. Här har ju ni Animal som sagt jobbar med. Och jag hade faktiskt kunnat bygga på en där vi slumpar fram ett djur, eller djur, det är vad ni ska göra. Slumpa fram en lärare från arrayen här och skriver ut den på sidan så får ni lite gratis till uppgiften. Som bonus för att man faktiskt tittar på genomgången. Vi behöver en ny då för att vi inte skapat den än. Jag väljer att kalla den för get random. Vad ni ska kalla era saker till, det har vi i uppgiften. Så står det precis vad modulen ska exportera. Och det är det som testet kommer kolla också. Så att om de inte finns så får man fel. Då döper man om det så att det blir rätt. Och då kan man köra. Vi ska kolla på enhetstestet med sen innan vi är klara för idag. Grymt, get random. Då behöver vi greja med den. Modules, Common02, helpers. Vi ska ha en ny funktion. Jag väljer att ta hela det där. Function that returns random teacher. Den behöver inte ta emot någonting. Den kan vi ta bort. Den returnerar inte en array utan ett element. Det är ju en sträng. The resulting teacher eller något. Vad sa jag att den skulle heta? Get random, va? Vi tar inte emot någonting. Vi har våran fullständiga, där vi har alla. Och det är då här vi ska returnera någonting. Jag kan tycka att vid det här laget borde det finnas snabbare och enklare sätt att bara hämta slumpmässigt från en array i JavaScript. Men veterligen så gör det tyvärr inte det. Så vi får köra på. Math med stort M. Det är en tillgänglig modul som finns i Node kan man säga, i JavaScript. Och den här ska vi jobba med så att det blir som en, det blir en one-liner. Vi kör en inbyggd metod floor. Alla som har lite koll på matte, i alla fall inom programmering tror jag. Så floor, det tar ett värde och trycker ner det till närmsta integer, till närmsta heltal neråt. Sen har vi seal som är åt andra hållet som lyfter upp det. Men det vi ska skicka med här är precis. Den här är lurig. Vi kör in parentes till för att vi måste fixa till ett värde först innan vi tar det med helheten. Math.random. Den här metoden, den returnerar ett värde mellan 0 och 1. Och det använder vi för att då till slut fixa till det här heltalet som ska vara mellan 0 och längden av arrayen. För att vi vill ha ett värde ifrån den här arrayen då. Så det här värdet som vi får, som är mellan 0 och 1, kan vi multiplicera med 10. Och där kommer då generera ett värde mellan ett och 10, mellan 0 och 9. Ja. För det högsta vi kan få, det är 0,99. Och gånger det med 10 så blir det 9,9. Sen när man nu flår, då blir det 9. Och här vill vi då, istället för 10 så vill vi ha längden på arrayen. För att 0 har vi redan. Och värde mellan 0 och längden. Team3.length, som vi såg innan. Det här kommer bara returnera ett värde i det här laget. Och vi vill ju ha elementet som finns där i. Team3 och parentes. Där har vi den. Och sen så hela den här raddan då. Vi kan ju ta bort den här spacen. Sådär, det finns olika varianter på det här. Om man googlar det igen så hittar man snabbt några. Om man vill ha en funktion som returnerar ett värde emellan två. Du skickar in min och max. Så får du tillbaka ett heltal eller flyttal eller vad det nu kan vara. Massa varianter. Men så här får man tag på ett värde i arrayen.
Vi exporterar GetRandom också så att vi har tillgång till den. Och det är ett element vi returnerar så då funkar den här med. Vi har en sträng. Vi går till Common 02 och så säger jag här att vi behöver jobba med sökvägen. Den ligger inte alls i helpers där vi är. Utan punkt slash börjar vi med. Punkt i nuvarande mapp. När vi har en egen fil vi läser in, då behöver vi börja med punkt. För att det är på filsystemet. När vi installerar saker med hjälp av npm, då hamnar det i miljön. Så att då behöver vi inte ha punkt slash. Då är det ingen fil vi ska läsa in på samma sätt. Men härifrån där vi står så ska vi in i modules. Och där är inne i Common 02. Och där i så har vi våran fil. Ja. Vi kan börja med att se om det händer någonting när vi använder den. Konsollog, get random. Vi kallar på den. Vi behöver inte skicka med någonting, utan den löste det själv. Nu har vi moduler i webbläsaren. Så då behöver vi blanda in den här HTTP-server också, som vi hittar där. Den kör NPX. NPX är en JavaScript eller nodpaket runner, tror jag kallas. Den exekverar sakerna utan att installera det helt och hållet. HTTP-server på porten 9001. Vi kör den så ser vi lite vad som händer. NPM run HTTP-server. Grymt. Ctrl-C för att avsluta. Vi når den via antingen 127.0.0.1 eller localhost. Den IP-adressen är alltid localhost. Så att du vet. Så antingen skriver detta eller så skriver localhost och sen 9001. Så nu kan vi inte dubbelklicka i Explorer längre. Localhost 9001. Det är samma sida. Vi kan se. Vi går in på Common 02 och kollar i konsolen. Så får vi att vi kan inte importera saker utan bara högst uppe i en modul. När vi läser in moduler på serversidan så är det den här rackaren, Type Module, i närmsta package.json som säger att behandla allting som moduler. Nu är vi på klientsidan i webbläsaren. Då går vi till vår HTML-sida där vi läser in skriptet. Och så sätter vi type i lika med module. Det finns ett tredje sätt med och det är att ändra filändelse till MJS. Men vi kör på detta. Och så håller vi tummarna att det räcker så. Vi startar om servern. Går tillbaka till webbläsaren. Och så laddar vi om. Då fick vi Mikael tillbaka. Men det funkar. Vi kan läsa in då filer som vi har lokalt. Jag laddar om igen. Och då kan vi säga att den slumpar. Det här felmeddelandet här handlar om att jag inte har en favicon. En favicon är det vi kan se högst upp här till vänster i flikarna. GitHub har ju den här lilla katten. Där har vi ett M. Här har vi ingenting alls. Det är för att den här filen inte finns. Så att det meddelandet kan ni strunta i. Eller så skickar ni in en favicon om ni vill. Det finns att generera på nätet. Okej, okay. Vi slumpar fram en lärare. Nu ska vi få och skriva ut den istället för det här. Så vi är typ i mål med uppgiften nästan. Det är där vi skriver ut det. Pratade om det förra måndagen att när vi bygger upp det här och servern eller webbläsaren renderar HTML-koden så bygger vi upp ett browser-API. Då finns det massa funktioner vi har tillgängliga för att peta på alla element. Och det gör vi antingen via klassnamn eller taggnamn som är, det här är div, där är header, där är UL och så vidare. Vi ska kolla på detta mycket, mycket mer i kommande moment. Men i detta läget, vi ska bara skriva ut någonting, så brukar jag vilja använda ID. För när vi har ID, det vet vi som har läst webtech, att man får bara ha ett ID på en sida. Det måste vara unikt. Klassnamn däremot, det får vi ha hur många vi vill.
Och när vi stylar saker och ting så gör vi det helst med klassnamn, just för att det blir återanvändbart. Då kan vi ha till exempel röd bakgrund. Då lägger vi samma klassnamn på allting vi vill ska ha en röd bakgrund. Till exempel. Men nu är det JavaScript. Vi ska göra en sak. Jag ska inte styla den. Det kan man med ID också, men vi behöver inte. Jag kan döpa detta till target, kanske. ID target. Det är den här divven som kommer få det då. En kolumn. Och så går vi till common02.js. Och istället då för att ha detta i konsolloggen så skapar vi en ny. Target är lika med dokument. Det är då hela dokumentet som har byggts upp. Och här kommer en av de inbyggda metoderna som vi får tillgång till med browser-API. Det den vill ha är då ID på det elementet som vi ska göra någonting med. Och den döpte vi till target. Så variabeln target kommer innehålla ett HTML-element i det här laget. Så jag väljer att skriva ut det till att börja med. Så får vi se vad som händer. Jag laddar om. Då kan vi se här. Div ID target class column. Det är då det HTML-elementet. Och allting som det HTML-elementet har. Eller som vi kan jobba med elementet med hjälp av alla de här egenskaperna och metoderna. Nu ska vi bara ta det lilla och använda ett som heter inner HTML. Target, det där elementet, punkt inner HTML. Då kan vi från JavaScript sätta, skriva HTML-kod som kommer renderas på den här sidan sen. Och vad ska vi ha där? Jo, det är den här strängen target. Vi kan ta bort den här konsolloggen. Tror det jag. Så. Det här är bara ett sätt att skriva ut saker till konsolen. Vi laddar om så kollar vi vad som händer. Plopp. Får ett HTML-div-element. Då kikar vi. Target är ju HTML-div. Det såg vi när vi skrev ut den i konsolloggen. Precis. Utan det vi vill ha som inne HTML, det är ju det här slumpmässiga läran eller djuret. Eller vad det nu kan vara. Och den hade vi i getRandom. Så då tar vi resultatet av den istället. Det är en sträng som kommer tillbaka. En sträng kan vi ju lätt skicka in i HTML-kod. Det är ju bara text. Så laddar vi om nu. Plopp. Så får vi Mikael. Laddar vi om igen. Får vi Emil. Kenneth. Emil. Mikael. Andreas. Marie. Ja, och så vidare. Det slumpas fram en varje gång man laddar om. För att varje gång vi laddar om så kommer filerna läsas in. Vi kallar på den här funktionen. Och det vi får ett nytt resultat då. En fråga i chatten är inner text. När använder man det? Det går lika bra att använda inner text här för det vi ska göra. Då får vi ett textelement istället. Och det är ett textelement vi har, vare sig vi skickar in det som in HTML eller inner text. Skillnaden är mer i hur det behandlas. Eller lite beroende på vad det innehåller, kan man säga. Flera av de här skillnaderna som nämndes i chatten nu med inner text och noder bland annat, kommer vi till, det är nästan i slutet på kursen. Men inner text funkar lika bra som inner HTML i detta fallet. En fördel med inner HTML är att vi hade kunnat, vi har ju sett den här template-strängen som vi jobbade med förra veckan. Här är det lätt att skriva in till exempel H1 som blir en stor rubrik. Följt av getRandom, slut på H1. Till exempel. HTML-kod. Och detta kommer renderas som HTML. Sådär. Nu skulle jag inte styla den så gör jag det i alla fall. Men jag vet inte om det klassas som style att det blir H1.
Vi kan lägga på klassnamn och så vidare och göra allt möjligt här inne, om vi vill. Till exempel. Men det får man gräva lite med själv och bygga upp precis hur man vill. Där. Förutom animals så ska ni ha greeting som jobbar vidare med datumobjektet. Det är det lilla. Vi gör en liten kontroll. Vad är klockan? Är klockan före 12 så skriver vi ut god förmiddag, annars god eftermiddag. Det ska in på sidan, inte i konsolloggen. Utan nu flyttar vi över saker och börjar jobba i själva webbläsaren. JSDoc. Från och med det här läget så skriver vi den på det här sättet. Och kan vi börja med det. Precis, i startfilen. Här är exempel, KM04. Vi är på kursmen 2. Skriver det och det är här. KM02.js. Skickar vi in den här. Namespace, KM02. Vi har inte de där två. Utan vi har helpers. Den enda vi har. Vi går vidare till nästa del. Och det är då den modulen. Nu är det helpers. Där sätter vi att det är modulen helpers. Helt enkelt. Så vi går upp här. Och sätter module helpers. Vi kan ta bort den här med för att nu exekverar vi inte det på servicesidan längre. Nu, när vi genererar lite JSDoc, npm run JSDoc, minus minus, what är lika med public. Så får vi helt enkelt hålla tummarna att det blir något vettigt utav det här. Gå till webbläsaren. Plopp. Här borde vi då ha. Det kanske inte är där. Nej, var ligger den? Just det. Så. Så här ser det ut då. Har vi namespace, KM02. Då får vi fram det som finns där. Och detta är ju modul helpers. Och då får vi se vad som finns i den modulen. Så nästa kursmoment, då kommer vi fylla på här med KM03, 04 och så vidare. Det blir snyggt och prydligt och lätthanterligt. Och med tanke på att det fanns så copy-paste så är det heller inte så svårt att få till det. Glöm inte att testa att generera JSDoc. Kolla så att den finns. Den följer med sen när vi gör publish. Och vi ska ju publicera KM02-mappen och public-mappen. Det är de två som ska med. Jag sa att vi skulle kolla på enhetstesterna med. Då går vi till assignment 1. Och så går vi ner. Här kan jag först se vad det ska heta, det som exporteras. Enhetstesterna kommer leta efter de här exporterna. Så mitt kommer inte gå igenom för 5 öre. För jag har inte dem. Vill man köra testerna? Det kommer vi som rättare kommer göra det på koden. Så står vi i kursroten och så kopierar vi in den här testfilen. Kursroten. Klistra in. Och nu ligger den här i KM02. Vi kan titta på den. KM02 test. Så kan vi se hur det ser ut när vi testar JavaScript. Det här är Mocha och Chai. Och den kollar då så att arrayerna innehåller, eller svaren innehåller det den ska. Och så vidare. Här kan vi se att den försöker importera det här. Om det inte kommer gå så kommer det krascha. Och testet kommer absolut inte gå igenom. Så se till att döpa det till det det ska. När vi har kopierat in den här på plats. Står vi i Mi-mappen. Det är därifrån vi kör alla våra skript. NPM-skript. NPM-test. Test är att du tar de här fina inbyggda i NPM. Så vi behöver inte köra NPM run. Utan det är bara när vi har våra egna. Det här kommer att krascha hejvilt. Vill du installera? Ja, det vill jag. Är det som förra veckan nu kanske? Ctrl C, så kör vi igen.
Har ni samma problem förra veckan när vi körde NPM install? Stod och tuggade det här också. Fick jag om det några gånger bara. Kom igen. Jag hoppas det funkar för er i alla fall när ni gör detta. Det kommer bli svart på vitt om det funkar eller inte. Funkar testerna och det går igenom och det är rätt resultat som returneras, så blir det en liten bock på testet. Och det är 20 kontroller, tror jag, 20 tester som ska gå igenom. Se gärna till om det här inte funkar för er också. Då är det lite svårt att testa sin kod. Om det inte funkar, för det är någonting som har hänt då. Så man icke vet vad det är. Publicera, K02. Har vi någon fråga? Vill man se dokumentation för det ni ska göra så finns det HTML Preview. Eller så öppnar ni länken i JSDoc som finns redan. Så har ni de funktionerna som ni ska implementera. Till exempel GetAll. Så kan vi se vad den gör. Alltihopa finns på GitHub här. Det blev en väldigt lång video idag. Längre blir den ju när det inte funkar som jag vill. Jaha, hur man gör nu då? Med lite tur så funkar det där nu. Jag har ju inte rätt fil till att börja med. Den heter ju... Ja, hjälp oss. Uppdatera importer. Det är bra. Kör igen. Precis. Här klagar den. Jag har ju get all har jag i alla fall. Filter animals. Vill den ha sen. Och där stöter den på patrull. För den har jag inte. Så när man har alla de här så kan vi testa. Gick det inte att installera direkt med NPX så NPM install mocka snabel-a och sen versionen. Förhoppningsvis så funkar det direkt med NPX så som tanken är att det ska göra. Nu ska jag sluta prata. Det har inte dykt upp någon fråga i chatten. Så vi lämnar detta därhen. Jag stoppar inspelningen. Så att videon blir för stor.